Ja, flyg nummer 4 idag då. Japp! Klart! Hej då! Man får emotion också. Det funkar jättebra. Ja! Ja. Ja. Precis. Ja, det var jättebra gjort. Men det såg ut som det steg ett tag där. Ja. Men en par timmar till in på dagen så är det lite mer, ännu mer varm då. Ja, jag hoppas det. Ja, riktigt skönt. Ja, vad jävlar, det var ju känt som fan när du svängde tillbaka så snabbt. Det är liksom det som är kul. Nu har jag till kroppen där. Ja, det blir lite G-kraft. Ja. Jag tog kort hela vägen, jag bara siktade och tog. Snyggt. Jag filmar fortfarande.